Då så. My god! Nu kör vi. Vi kör lite mer Zelda. Min första stream på Twitch i det här spelet. Vi ska kötta igenom lite grann och göra side stories. Göra side stuff. Vi ska göra lite dungeon crawling. Många sådana coola saker. Kommer vi awesome. Var den just på tröjan? Så kul ut. Den här. Jag har... det här är Soldier's Armor som jag har på mig. Och sen har jag bara på mig Miner's Trousers för jag tycker de är awesome. Och så är det Fierce Deity Mask som jag hittade. Senaste grejen jag hittade som var ascool. Så det här, vi har många grejer på gång nu. Så det blir awesome. Hej YouTube. Yes. Säg hej till YouTube allihopa. Jag har hittat en cool grej när jag körde lite off-cam. För jag utforskade lite grann. Det var en grej här borta. Markerade jag ut den grejen? Vi ska få dit i alla fall. Vi ska visa. Jag ska visa. Den med rupikon i hörnet. Okej. Jag ska gå och kolla alldeles snart. Vi kikar igen. Det är jag som är som hänger med i svängarna. Jag är taggad. Jag är så taggad. Jag har spelat in en hel del videos jag ledde före ett tag. Jag har jobbat så mycket. Så nu känns det jättekul att kunna köra lite igen. Och bara snacka med chatten och ha det bra. Och så får vi se vad som händer. Med blå rupin i hörnet. Den där ja, den. Mystic Robe ja. Den får man om man ger in saker till Coltin. Då får först får man den här Bokoblin mask och sen får man lite andra saker och sen får man Mystic Robe. Och den är så här armor baserad så att när du gör illa dig så kostar det rupees istället för annat. Så good times. Den ska jag inte ha på mig så jättemycket tror jag. Vi tar på såna här övertydliga grejer så här. Kolla vad ofärgat det blev. Konstigt. Ta på den där. Oh my god! Det är fel grön! Ah! Kom ihåg att jag har Amiibos också ifall jag ska börja använda Amiibos så att vi kan kolla igen lite coola saker där. Jag ska på oss den här en stund. Kolla! Vilken kille! Yeah, YouTube! Vi körde Hoplock Legacy. Okej. Här hittade jag ett coolt träd. Och så snackade jag med den personen som sa att man ska offra någonting här. Och då hände någonting coolt. Och det ska vi upptäcka tillsammans nu. Vad det kan bli för coolt. Nu ska vi se här. Gå på ett äpple. Det känns alltid standard. Kolla nu. Det här blew my mind. Kolla nu då. Nani? Oh my god. Kolla. När man gör så där med de här cherry blossom-träden. Då markerar den här gubben ut vart alla grottor är i närheten. Kom till den där gubben som har babbel. Ja, han vill ha gems där, precis. Så nu är de markerade på kartan. Inte markerade på kartan, tvärtom. De finns här omkring. Så jag tänker vi ska gå... Det är så långt borta till allting. Kan jag få till det där? Men jag kan inte se på kartan, det är synd faktiskt. Jag vet inte hur länge det är kvar heller. En lysande ko, nej! Oh my god. Undrar bättre att springa. Jag tror det. Jag tänkte att vi ska gå till någon av de här. För jag tror att det är alla som överhuvudtaget som typ finns i relativt nära. Men jag har varit i sån här förut som lyses upp i närheten av mig. Så jag bara här. Lord of the Mountain! Lord of the Mountain! Yeah! Ja. Så nice. Så coolt i alla fall. Jag tycker det var jätte... När jag såg det där, jag bara hittade en grej. Jag bara, what? Oh my god! He's standing! You have my support! Den vill jag ha. Yeah! Jajamän. Och så ställer vi ner den. Så, bild. Oops, fake nap. Så här. Ja, men det är bra. Så. Du kan släppa nu. Det här kommer gå bra. Åh, pröva! Åh, he's standing! The president is standing! 50 timmar in i spelet nu blir så lärde skilsurfa. Oh my god. Ja, Ossi. Det är bra grejer. Det är aldrig för sent för att lära sig skilsurfa. Det är det jag säger. Åh, perfekt! Wow, tack vare din hjälp så president Hudson mår mycket bättre nu. Här får du för mig 20 spänn.
Och här får du lite rice balls också. Och en puff shroom för den delen. All right. Det är bra grejer. Jag älskar det här spelet! Det här är så sjukt bra! Ah! Nu ser jag Stan komma online, det är bra. Undrar vi går hit bort tror jag. Jag tänker vi ska gå lite dungeon crawling här så det kommer bli så nice. Och bara ska vi mördlera? Ska vi mördlera lite igen? Ja, vi gör det. Vi tar dem. Hej, hej. Ja, men vi kan ta en bomb. Det är lite kul. God jul. Ja, han dog. Let's go. Ta dem här. Tackar. Tjena. Au! Nej! Okej, det är bra. Vi köttar. Jag hade mitt bästa vapen nu. Jag gjorde ett supervapen nu för några episoder sedan som blev så här. Jag fick 75 i damage. Där, det är helt galet. I like it. Ska vi göra en svärd här? Vi gör en sån. På stänga. Let's go. Blev den lite bättre? 29. Puff. Hade de ingen skatt? De hade inte skatt här, kolla. Ibland prövar jag att spela en sån där bomb på min svärd, man inte bara, nej, det känns modigt. Det blir sprängande, men kul. Om man lite så blir det kul. Jag tycker om Tears of Kingdom, eller Breath of Wild, jag tycker mer om Tears of Kingdom just nu. Jag tror att det kommer bli svårt att få mig att tycka något annat. Jag tycker att det är helt fantastiskt bra. Det är som att de har tagit det som var bra i Breath of the Wild och gjort det lite bättre. Där är en grotta. Den är värt dig. Då man ser det är den, tror jag. Gud, det är tuff. Och där är den. Ja, det bygger sig. Pui! My god, säger jag. Jag är taggad. Det är coolt. Visst är den här grottan? Jo, precis. Det är samma. Det var här vi typ kom ner i början på spelet. Men gissar du, då är det aslångt i alla grottor. No! Ska jag mördlera fler gubbar? Kan jag göra det? Jag ska bara ta en sån där. Det blir fine. Ta en sån. God jul! Gå till hem damage. Ja, det är helt crazy. Nu snackar vi. Kötta! Höj! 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 75, det var ju Gerudo-vapen. Får som sjukt boost när man sätter fast saker på dem. Och jag hade ett Gerudo-vapen som var den var som relativt bra. Och sen så la den på typ. Ja, men jag satte på någon grej på den som var riktigt strong. Jag ska kolla på den här. Stalnox på den. Stalnox Horn. Plus 58, för det gånger typ 3 eller vad då. Eller gånger 2 kanske, så det är helt galen. Där har vi lite samma saker, kolla. Vi kan fara där borta en liten cool grotta, det går vi till. Mitt tips är raket på sköld, då flyger man som tusan. Ja, det är lite coolt. Hej David! My god! Hur är läget dig, man? 38 månader. Uff. Vilken fest. Vilken fest. Hur är läget dig, man? Inga major spoilers idag. Jag ska inte göra några stora main quest-grejer. Vi kommer omkring och hitta coola saker, tänker jag. Så, du har kört 90 timmar i spelet. Och ditt bästa är 71. Där ser man. Jag hade tur. Jag blev helt chockad när jag gjorde den där kombon. Jag gjorde det bara för skojs skull. Och sen så bara, oj. Okej. Okay. Du jobbar på dop just nu. Oj, oj, oj. Ja, hur länge kommer jag hålla på? Jag kommer hålla på ganska länge. Om jag orkar kör jag ganska länge då. För jag är väldigt sugen. Det var så länge jag streamade. Men jag menar, absolut minst i 3. Säkert mer. Vi får se. Men förmodligen. Det här är en ny grotta. Let's go! Hoppas dopet går bra. Breath of Wild var typ ett 98 genom 100. Totka 99 genom 100. Det är väldigt bra statistik. Jag kan stå bakom det. Känns vettigt. Oh. Där är vi en horrorblind. Nej. Oj. Ja. Ah!
Ja, absolut. Vi fotar den där. Det blir jättebra. Keys. Ah, perfect. Du. Horrible. My god. Jag fotar. Sån är jag. Viktigt. Det gör det sedan. Men det är kul i alla fall att du kom förbi Dave, man. Hoppas det går bra på dopet då. Oh, det var en blå. Den har jag redan fotat också. Vi chattar den. Det behöver vara en scale där man kan vara kreativ och tålmodig. Ja, men absolut. Det är bara chatta. My god. Det gick ju förvånansvärt smidigt, må jag säga. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da! Oh. Den vill vi ha. Yes. Det här är så bra när man har fått Yonobo här. Man kan göra så här. Då slipper man slösa bomber. Så som jag gjort innan. Och man slipper stå med typ vapen, vilket jag inte heller har gjort. Jag slösar på bomber. Det var skulle jag överskattad. Säg inte så där. Kanske Wabba blir ledsen. Jag tycker det är sjukt tråkigt med mainstory i det här spelet. Jag vill börja explora. Ja, men så är det ju. Men det är ju det som att de bara till och med kan göra så att det är kul att utforska i sån vidd. Det är ju det som är så coolt. Att det är så sjukt spännande att utforska det här spelet. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Oh, so nice. Det är ju liksom craft-systemet. Det är ju jättekult vad man kan göra faktiskt. Jag har inte ens i närheten lärt mig av det man kanske behöver göra, men jag är så taggad. Och det är mest taggad nu, varför jag också vill göra det här nu att vi ska utforska grottor, är för jag vill hitta fler bubble gems så jag kan gå och snacka med Coltin så han kan ge mig coola grejer. Som jag, utforskaren. Det känns lite som Shadow of Colossus när du sköt ner ödlan. Ja, ah, faktiskt, nu när du säger det. Jag håller med. I agree. Yeah! Jag ska bli bättre på att använda mer items för att fästa in och bara göra coola vapen, tror jag. Jag ska offra mer items för det. För man märker att det blir så sjukt bra vapen, så jag tror vi kommer chatta på, liksom. Jag skulle inte säga att den bästa storyn är Zelda heller, men det är inte den sämsta. It's true. Jag håller med. Men grejen i de här spelen, precis med Breath of the Wild, det är att jag vet inte. Jag tycker inte att det är det som är det viktigaste. Jag tycker det viktigaste är att det är det här att det som är som själva spelet är det som är roligt. Och det är så sjukt kul att bara lira det här. Allt annat. Liksom. Jag behöver inte main story. Uppenbarligen behöver jag inte main story. Jag bara, nej, kör bara. Ja, men det är ju så ärnt. Man fastnar ju i allting. Det är ju fantastiskt. Skyward Sword står det ganska oslagbar. Ja, absolut. Men där är det fruktansvärt dålig styrning istället. Jag älskar det. Wabba fett la upp ett kort klipp på Discord. Min reaktion när jag trodde det skulle vara motion control på allting. på det här spelet. Jag bara, motion control, no! Det är så kul. Kul att streama igen. Men det är jättekul att gå förbi, Jesse. Jag hoppas det går bra på arbetsdagen. Och så ses vi en annan gång. Kanske imorgon. Jag kommer med största sannolikhet streama imorgon också. Så det blir epic. Det är bara get good. No! But I'm bad. No. But I'm bad. Nej, försvann strål. Nej, den är kvar. Ja, den här bakom. Oh, yeah. Jag trodde det hade tagit slut med den där boosten som man ser dem. Jag verkligen sprang över hela Hyrule-kartan. Bara för att hitta några dungeons jag inte varit i. Men det blir epic. Det är fler sådana där träd någonstans, misstänker jag. Så att... Vi har inget system nu. Vi rattar bara runt och hittar coola saker. Gjorde main storyn så du har den gjord. Ja, okej. Jag är lite tvärtom. Jag har hållit den lite grann för mig själv. Så jag gör den väldigt långsamt. Men man får göra sitt tempo. Det är det som är så kul. Och jag kommer ta min tid med det här spelet, kan jag säga. Jag har så mycket planer och så mycket grejer som jag bara vill. Jag vill bara chilla. Det är fantastiskt. My god. Kolla där, det är två dungeons där. Vi sa inte att jag tagit dem, så kolla. Det är en här jag tagit på andra sidan, men jag har inte tagit bubblegammen där, så det måste vi... Och där är en hinox.
Men likadant här, här är det ju en well. Som jag också, kan det bli en markör på dem också? Är det en grej? För jag får man kan gå ner i många wells. De markeras ju ut alltid liksom. Är det ner i ingen i eten här nu? Det var det inte. Hello? Oh. Nämen. Okej. Okay. Sure. Okej. Okay. Får du ta alla 1000 koroks? Nej, tror jag inte. Oj. This well proved more comfortable than expected. Not too hot, not too cold. Cozy, really, for a well. I had no heat for heat-resistant chilled ingredients or cold-resistant warm ones. I cooked for pleasure instead of survival. For a time, I considered tilling the soil in here, laying off the land until the end of my days, but time has changed. The upheaval formed a myriad of new caves, considering my curiosity peaked. Unexplored caves has a variety buffet of cooking materials, and I, Aritamu, intend to dig in. If you seek fortune, keep moving. Chef Aritamu, master of cuisine. Alright. Tack. Yeah. Du får se på din Walking Dead's... Titta på din Walking Dead's spin-off. Vilken är det? Vilken spin-off är det? Har det kommit en sån? Alright. Gör det du. Men kul att gå förbi Pelle. Oh, äpplen. Oh, grejer. Oj. Defeated står det. Åh, det var en ny grej. Det står defeated att jag har besegrat en gång förut. Det är lite kul. Ah. Det var, visste jag inte att det var en grej, så det var jag sen. Nämen. Så ja, tack. Bonk. Yeah. Var det så i Breath of the Wild? Ha. Kommer inte jag ihåg, men... Ah, jag har dåligt minne. Mitt tips idag är att göra något gott med renskav. Oh, var det så i Breath of the Wild? Åh oh, nej, vad pinsamt. Ah, ja, jag kan leva med det. Jag kan leva med att jag inte minns allt. Jag minns det mer lite egentligen, så det är bra. Fear Walking Dead samtidigt. Ah, ja, men den har jag sett. Okej, okay, jag tror det var någonting annat. Nu när du säger det, I knew it. Ah, inget bra. Whatever. Fick lite pengar i alla fall. 31 spänn. Här finns det en bogem som jag inte tagit då. Så det är värt. Det kommer att få en slut på ljuset samtidigt. Breath of the Wild. Ja, men det var bra grejer. Det var bra grejer. What's up, True? Kul att se dig. Där har vi en like. Jag har ju sett in hit och jag var rädd för likes. Nu minns jag. Hej, hej. Du, gör det igen. Ge mig en chans. Vi köttar den. Lätt, gjort är gjort. All right. Bonk. Ja, oh, så bra. Måste man spela spelet efter varann eller börjar man ihop? Alltså, jag menar, du måste inte, men jag tycker du borde köra Breath of the Wild först. Men man måste inte. Men det finns ju grejer, det fortsätter ju direkt efter liksom, så. Du borde göra det, kan man väl säga. Tackar. Nice. Det rekommenderas. Ja, precis. Ba. Oh. Oh. Aj, horrorbliner. Sorry, bro. Pop. Det här är ett spel. Har jag missat någonting under tiden jag spelade PlayStation? Det här är ju Breath of the Wild 2.
Tears of the Kingdom som kom. Oj, kom hit. Jag vill ha den. Det ser ut som att man kanske kunde komma under vattenfallet där, by the way. Det ser ut som det. Vi kollar. Åh! Oh, det här är exakt så jag hittade med Fear Steed Mask. Det var sånt här shrine jag skulle beskriva. Bro! Climbing gear! Awesome! Let's go! Yeah! Wow! Det var awesome. Jag föredrar jag Mario eller Zelda. Jag är nog lite mer för Zelda än vad jag älskar Mario-spelen. Kan man väl säga. Coolt. Coolt. Ja, jag var lite uppmärksam när jag såg det. Det såg ut som det var så här. Jag såg ju de här genom vattenfallet. Vilket förmodligen var meningen. Var det som var hinten liksom. Det var awesome. Oh god. Ah! Climbing gear. Yeah. Oh. Vatten. Oh no. Ah! Please. No! Oh. Vad är mitt favorit Mario-spel? Alltså Odyssey måste ju vara på toppen. Up. Hej. Annars är jag ju ett fan av Galaxy. Galaxy 1. Let's go! Awesome. Nu ska man utnyttja det här också. Vilka era favorit Mario-spel? Galaxy Supremacy. Galaxy bra grejer. Det ligger kvar fortfarande. Oh, här är ett minne. Ja, oh, det har jag tagit det där minnet. Finns det en grotta till ditåt? Det är den grottan. Jag tror bara att det är vissa som den ser liksom. Jag tror inte att det är liksom alla. Det måste vara de som är närmst till den liksom. Tror jag det. Oops. Så. Mario Maker 2 är bra i och för sig också. My bad. Jag glömde nästan bort det faktiskt. Climbers bandana. Ja. Nice. Bra grejer. Hej. Är du här i ett uppdrag nu? Helt otroligt, partner. Just det. Man flyger omkring och bla bla bla. Just det. Stormar runt i hela Hyrule. Titta på det här stallet till exempel. Det finns bästa som säger och bla bla bla. Jag borde ha läst vad det stod. The Beast and the Princess. Pen have rumors that some have seen Princess Zelda hiding in the riding a mountainous beast with a brutal tusk. These sightings come from all over, but seems to happen more in the subtropical regions in the south. You may learn the truth behind these rumors at various stables. Jag vet inte varför jag trodde han skulle hitta någonting coolt här, menar jag. Coolt. Rumor to be a mountain of creature, a huge brutal task. We get more information. There was a visitor here talking about sightings in the rumor beast in a subtropical region in the south. Hope you can. Ja, men då så. Jag är med. Vi ska ta oss söderut i så fall. I get it. Beetle! Kan jag prata med den här grabben också? Jag vill också ha en poäng. Jag har fått poäng här. Åh, här får du ett poäng. Nästa år är ett poäng till. När man ser dig så vet man att det är officiellt lördag. Ja, eller hur? I know, it's crazy. Hey Beetle. Jag vill köpa pilar från dig. Ja, tack. Ge mig alla dina pilar. I want them all. Tack Beetle. Det var allt jag behövde. Hur är det där din Leafior? Nu ska vi se. Ska vi... Jag är lite sugen på... Undrar om vi ska... Jag vet inte om man kan hitta fler från det där träd som ger lite sådana där... powers. Ja, annars får vi hitåt. Annars är jag lite sugen på att fara... i underground utforskat också. Men vi får se. Vi kan kolla den där brunnen också, se om det är någonting.
Åh, en kund! Folk kommer sällan hit. Hej, Amy! Det var ett tag sedan. Ja, hur light, Amy? What's up, what's up, what's up? How's it going? Tack så mycket för 5 månader. Det är crazy bananas. Leta efter gömda skatter nu som gör med kartan. Det är awesome. Det är en massa vätska som vet inte att torka ut packar. I'm a Link's Awakening. Jag vet inte om jag har just Link's Awakening. Jag kan definitivt kolla på mina och använda den om jag har någon. Eklin, ska vi göra. Flytta sig ner redan hit om 3 veckor. Det lät ju kul i alla fall. Massvis vatten. Åh, oh, folk kommer ställa hit mitt natten. Åh, oh, just det. Jag har upptagit någonting. Nu när du frågar. Ja, jag hittade en vagn som jag ska kalla min egen. Men den funkar inte riktigt. Den är just... Building materials. Okej. Okay. Ah, ja. Så du vill att jag fixar det åt dig. All right, det kan vi göra. Absolut. Här har vi väl... sådana här. Jag ska... göra den här som gör det. Oh, Jesus! Ska jag se The Kingdom? Jag förstår det. Det är bra grejer. It's very good. Så. Wow! Det är vatten. Ja, det är vatten. Det är vatten. Det är fixat. Wow! Fräscht. Det gillar vi. Vi ska se vart jag har nu. Åh, den är fixad. Gjorde du det här för mig? Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag är snäll. Det där är Ocarina i alla fall. Link's Awakening. Undrar vad den har. Det kan vara den där. Det kan vara den faktiskt. Lite osäker. De är inte, ser inte ut som de egentligen gör. De är lite special. Nej, men jag tror vi köper den här då. Det blir bra. Good boy. Thank you. Är ni bästa första playthrough? Det här är min första fortfarande. Jag kör side story nu. What's up, Mackan? Så ser den ut. En amiibo-kort som jag har. Det var Spider-Man. Ja, jag också var taggad. Jag ska övertyga Telmin om att se den med mig. My god. Det är bra ut. Ja, men det är bra. Boomerang. Wap, wap. Eller? Tjej, ta bort den där. Skräp. Yeah. Fisk. Ja, det är bra. Ska vi hitta en wild horse? Där finns det wild horse. Så då blir hon glad. Jag vill klart det här sidequestet. Visst var de där? Ja, där är de. Fisk! Horse. Åh, så fin bild. Yeah. Du missade din chatt. Gjorde jag? Förlåt. Oj då. Undrar vad du skrev. Du hade kört Totk fram till eldtemplet så jag precis kommit hit. Ah, nice. Det är awesome. Jag har just kört klart eldtemplet. Och så sagt, man gör det i sin ordning. Men jag gjorde Rito och sen gjorde jag Death Mountain. Så. Har du prövat Diablo 4 någonting? Det har jag inte gjort. Jag har varit lite sugen på att köra det. Jag såg några videos online. Men jag har så mycket annat att köra. Typ som det här. Jag tycker det är så nice. Sud. Ja, det behövde inte. Okej. Okay. Nej, men då så. Det gick direkt. Nice. Duktig Polle. Ja, men det känns. De vill att man ska göra det också. Så typ. De bara, det händer i Rito Village. Men bara, okej. Okay. Så. Men det var bra också. Den power-upen var trevlig och hjälpa att ta sig runt lite igen. Ja, ah, det är lugnt. Det är lugnt. Så. Kolla här. Hej, hej. Wow. Så, ja. Vad var det hon ville jag skulle göra? Riktigt? Så, kan vi... Kan vi prata med dig? Så. Very nice. Very nice. Åh, fångar den där ängen till mig. Precis vill jag ha. Va? Får jag verkligen den? Det är en fantastisk häst. Ja, men varsågod.
20 spänn. Jag sitter en harness på nu. Jaha, kan du berätta om harness om jag inte har gjort det? Okej, okay, jag förstår. Du har inte kört tot på ett tag. Du har kört mycket League of Legends, jag förstår det. Man fastnar i olika spel. Jag har jobbat så sjukt mycket så jag inte... Jag har massa spel som jag ligger efter i, så jag vill också köra vidare på. Men det här tar upp all min game time. Så, då är det klart. Åh, härligt. Då har jag... Okej, okay, jag drar omkring vad som helst på den här. Här får du en liten grej av mig. 100 spänn! Ah, vad är det du hette för övrigt? Link. Jaha, Sumi Link. Ah, vänta nu. Suli kanske, Lumi. Sunk? Ja! Det heter Sunk! Haha! Nu ska jag ta hand om Sunk i resten av mitt liv. Nej. Vackert. Vilken heder. Vilken heder. Tack. Jag ska kolla ner den här. Så vi ska se om det är någonting. You never know. My god. De här brunnarna är ju fantastiska. Destroy. Så du skulle tagit en lugnare playthrough, köra riktigt no life och ställa när det kommer ut. Jag kör så långsamt. Jag kör så extremt långsamt. Och jag bara njuter och njuter och njuter. Och jag även inte. Jag vill det ska räcka så länge jag bara kan, känner jag. Det här är ju verkligen helt fantastiskt. Men hade du kul med din snabba playthrough då? Man får se så mycket coola saker också. Och man kan bara... Man kan bara må bra. Det är min bästa beskrivning. Man mår bra. Var är allt det här nu? Det är svårt när man inte fått en checkmark på de här ställena, men... Kanske var det. Ja. Sunk! Ja, precis. någon på en kompis jobb till ledet för att spela Totk. Ja, jag förstår det. My god! Kawaii! I läget. Kul att se dig. Ska vi ta oss hitåt kanske? Jag är lite sugen på att utforska lite grejer upp i luften också. Men jag är mest sugen på de där små dungeons så att man kan... så vi kan gå till Coltin sen och få lite saker. Lurk. Lunk. Ja, men det är bra. Det är bra. Jag förstår, det är många som jag vet. Jag var faktiskt ledig av en slump. Det var inte så. Det var, jag jobbade så sjukt mycket och min chef bara, du kan väl leda den dagen vill. Jag bara, okej. Okay. Så jag körde på release-dagen en del. Jag satte upp på midnatt dagen innan. Min första video börjar ju där. Vad är det här för ställe? Oj. Vi kan equipta den där. Vi kan equipta den där. Känns som en värdig uppföljare till Breath of the Wild. Det håller jag med om. Hittills känns det precis som att de har gjort det jag älskar med Breath of the Wild lite bättre. So I'm having fun. Hej hej. What? Kom igen här. Jo, jag har knappt sett dem där så där nära förut. Munnen var ju asäcklig. Men kom ner. Hej liv. Ah! Träffade blixten med bara på random. Au! Bro. Ah. Okej, okay. Det var ju uppskattat. Se bort den där. I don't want it. På den här istället. Cool. Very cool. Det känns fantastiskt kul. Och det är verkligen... Men jag har ju kört Breath of the Wild så extremt mycket. Så för mig är det också så här. Det känns bara kul att bara ha... Som om man kan bara fortsätta på det på ett sätt. För tog jag inte den där... Ah, whatever. Gjort det gjort, arenan. Jag tog först när du spelade. Jaså. Ja, men det är lite otippat. Framförallt när du börjar blixtra om när man bara... vänta, va? Så bara pang. Den är läskig, men... Ja, jag hoppas att det finns någon sorts dungeon här. En liten grottöppning och sånt, men... Jag är för dålig på att leta. Det är fine. Hej, hej. Ja, okej. Okay, det var inte...
Onk. Mm. Woke bling horn, boke bling horn. Så coolt. I Breath of the Wild, jag tyckte det var så nice när man kom på det här Song of Storm-tricket där man ska öppna för att komma åt ett shrine och vara tvungen att stå på en klippa och... Eller, jag första gången, istället för att lägga ut ett vapen som ska träffas av blixten, så stod jag där och träffade blixten. Vilket gjorde det mycket roligare. Med lite random, men mycket roligare. Är man dum, så får kroppen lida. Och det fick jag verkligen göra då, det var lite kul. Oh. Ah, det är en sån. Åh gud, här vill jag inte vara nu. Det känns ju asfarligt. Plus det regnar så, whatever. Jag tror att under den där farligt ner nu de här... Ah, nu slutar det. De där strålarna, jag tror inte jag har sett dem på ett tag så. Det lär inte vara något mer så. Men undrar vi ska ta oss... vad tycker ni? Ska jag fara ner under jorden eller ska vi fara upp i himlen lite för coola saker? För jag vet några torn vi kan fara till och som vi kan ta oss... Vi kan ta oss runt det igen. Oh god! It's the tree monsters! Oops. Oh. Okej. Badap, badap, badap. Mm. Under jorden. Oh. Tackar på det alltså. Okej, okej, okej. Kan vara spännande. Jag gillar det i och för sig så. Jag är själv väldigt sugen på det. Badap, badap, badapap. Gör det du känner för. Jag ska inte bestämma din stream. Men det är därför jag frågar vad ni tycker. Jag är taggad på båda. Jag ska bara kolla det här berget om det är någon grottingång på det någonstans. Det lär ju vara det. Det ska vara awesome. För har jag 5, då kan jag få, då har jag en anledning att få till Coltin. Och snacka med honom om han ger mig något nytt, nya saker. Så himla bra spel. Det har kommit ut i år. Liksom nya Final Fantasy kommer ju bara om 12 dagar. Är det så nära? Alltså visst är det den här vad heter det? Oh god! Och Recore? Alltså är det fortsättningen på... Nej, jag vet inte. Eller det är det 16 som kommer nu. Det var någon annan som kom också, men... It broke! No! Mm, ta den där, den är cool. Jag säger ingenting! Okej, det är fine. Ooh. Ow! Bro, det gör så ont. Ja, så. Det blir snabb. Det blir snabb. Ooh. Ja, det är 16. Och 7. Jag blir så kommer den från dig också här för mig. Let's go. Köttar den. Nej, men. Jag ska köta den så här. Yeah. Nähä. Badly damaged. No. Ah, ja. Hiya. Au. Hiya. Så sjukt ovärt. Ny bumerang. Let's go. Hiya. Au. All right. Hiya. Oh god. Ah. Ja. Rebirthen kommer börja nästa. Ah, okej. Okay. Jag såg inte på det också, men det är ändå mycket cool på gång. Final Fantasy är lite taggad. Som maffiaspel verkligen. Så vi får se om jag tar mig an det. Jag är också sugen på nya Star Wars. Jag är också sugen på Hogwarts. Det finns mycket coola grejer. Jag bara, ja, Zelda. Zelda får vara först. Zelda är min prio 1. Och sen får vi se vad som händer. Men är det så nära ändå till den nya? För det såg, jag kommer ihåg att jag såg trailern, det såg riktigt bra ut. Åh. Oh. Nani? Kan jag vara där nere? If I could turn back time. Ah! Nej!
Stopp! Near Fracker turn! Oh god! Det här gjorde inte så mycket. Stopp! Snälla, please! Okej, okej. Åh, tack. Free Fighter 6. Ja, jag har aldrig varit så mycket för fighting-spel faktiskt, men det ser riktigt bra ut. Jag får att man kan göra sina egna gubbar i det här också, så det måste vara hur kul som helst för dem som är Street Fighter-fans. Åh, är det där ett tillstånd att tro? Träd kanske? Nice! Det kan man. Gud vad kul. I got you find a way. Det är frasigt. 10 poäng till dig. 10 poäng till Gryffindor. Där är en grotta tror jag. Awesome. Vi ska gå den här först. Det kommer ut på din födelsedag också. Så jag sagt nej. Ah, vad kul. Kul. Så att det är ju, om man är fan av den där serien måste ju vara fantastiskt. Det ser riktigt bra ut. Men jag har typ aldrig kört de andra riktigt. Jag har nästan aldrig kört Street Fighter. Jag har kört den här originalen. Och SNES körde jag. Det var som blanka. Det var awesome. Här, kolla. Vi ska fortsätta. Då blir det här en stund till. Vi kan utnyttja att det finns såna här saker. Så. Men sån är jag. Men sen tar vi oss under jorden, tror jag. Final Fantasy 16 ser ut som att bli Game of the Year content. Contender, i alla fall. Ja, men absolut. Det har ju den här som en som att möta. Så det är också... Men samtidigt, det ser så bra ut. Jag är väldigt laddad. Och det är kul att köra ett Final Fantasy nu. För senaste Final Fantasy har jag inte varit så inne i. 15 såg bra ut, men... Jag vet inte, det kändes... Jag vet inte, det var någonting. Jag blev bara inte så himla taggad. Jag vet inte vad det var. Det blev bara så. Silent Princess. 2 turbo riktigt goda. Jag körde också. All right. Nice. Och turbo. Yeah, kolla. Yeah, nu kommer vi få massa. Shrine? Det är shrine, okej. Okay. Det är fine. Nu, men vi gör sån här. Oops. Ah, ja, man tvingar pengar kanske man. här. Ohoho! Du kommer ihåg vad den hette. Det fanns på SNES Mini. Ja, okej. Okay. Ja, men det fanns många coola grejer där så är det ju, men... Ja. Oh. Jag missade en gubbe. Oh, hej hej. Ja, där hade du tur. Släng bort det här skräp. Och så tar vi på den där istället. Sån ja. Tackar. Ooh. Vad är det där ovan termostaten? Det är en shrine-sökare. Jag har uppgraderat det. Just det, på tal om det. Jag ska få tillbaka till Robby så vi faktiskt kan ta den där tablett. Vi tappar ordet för allting nu. Jag är så exalterad. Där har vi den. Travers medaljen. Prototype. Han ville ha den så kan han fixa så vi har en Travers medaljen sen. Jag vet inte var det är att sätta den, men... Det känns väldigt off. Men det var någon som sa till mig, jag har inte sökt upp det själv, så jag vet inte om det är sant. Men det var någon som sa till mig att man var tvungen att titta på animen för att faktiskt förstå vad det egentligen handlar om. Och då blev jag så här bara, ja. Vad gjorde de så för? Men det vet jag väl, jag har inte sökt i det, men i och med att jag inte blev så taggad själv så... Och jag brukar vara taggad på Final Fantasy-spel, så var det som att jag bara, ah, men då är det väl så kanske då. Jag bara köpte att det var så typ. Hej, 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 ah! Badly damaged. Ja, ja! Nice. Nej, bra grej. Du har inte det. Nej, jag förstår. Jag följde bara Robby-questen. Då dök den upp. I alla fall. Det är bra att vi har på oss lite sådana här. För jag behöver det om jag ska få lite underground sen. Och vi har 200. Ja, det räcker ett tag i alla fall. Ooh, that's a lot of money! Eller lite grann i alla fall. Whatever.
Vad som filmen som var tvungen att se fan, för det känns jättemärkligt. Jag förstår inte varför de gjorde det så. Det är liksom, fast i förhållande till för fansen, de som är så här, hardcore fans, de kanske tyckte att det var det coolaste ever, så det kanske var för dem. Men det känns konstigt för massan liksom som inte tittar på den där filmen, så att jag vet inte. För mig känns det bara som att det var några snubbar som ville hänga på typ så här ett hängäventyr. Man bara, okej, okay, det ser bra ut. Men gud, hur stor grotta är det här? De typ vägleder mig dit jag ska kanske. För att hitta grodan. Jag följer dem. Det finns mycket grejer vi kan kolla på däremot, så vi ska definitivt utforska vidare. What? Okej. Okay. Tackar. 2 spänn. Yay, det var det värt. Hej, hej. Oh, men du, massvis med topaz här inne. Topaz. Vilken spännande grotta. Här var en väg och... Jesus. Det kommer en sin här glom. Vad härligt. Jag håller på att utforska en jättespännande grotta vi hittade. Som bara kändes som en random grotta, men... Den verkar verkligen vara jättestor. De ledde mig ju hit nu, så jag hoppas att det ska finnas en sån där groda här inne. För det kommer ju vara någonstans, det är bara frågan vart. Vart den är. You don't? Är det så pass? Så pass. Det är så pass. Där, tackar. Där har vi det. Blir det någon Dreamhack? Jag har aldrig varit på Dreamhack faktiskt. Så jag har ingen plan för det, men någon gång ska jag faktiskt vilja fara på den. Det verkar kul. Det kan vara mycket, bara träffa folk är alltid kul. Det är samma studie som gjorde Final Fantasy 15 som sen gjorde Forspoken, som minst sagt inte var så lyckat spel. Ah, vad synd. Men det kanske blev något fel där i svängarna. Där är samma väg igen. Här under, då neråt kanske. Nej. Det kändes som att de lurade mig, de där. Vilket är ditt absolut favoritspel? Alltså, det här just nu. Annars brukar jag säga att det finns en gammal favorit till PlayStation 1 som heter Breath of Fire 3 som jag älskar. Älskar. Det finns en hel playthrough på arkivkanalen, ifall du är sugen på att se. Vart är den där grodan nu då? Air, froggy. Froggy. Vart är grodan? Vi lär hitta den. Vi ska hitta den. Nu har vi den. Jesus. Där har vi den. Yes, let's go. Testa att sända vid rummet kaninen ledde mig till. Men då kommer jag upp där vi... För det var precis under... Precis under där trädet var. Om det inte är något specialrum där under förstås, kan det ju vara... Det kan ju vara en grej. Så man kanske kommer upp i en kammare eller något där. Så vi kan testa. Vi testar. Vi gör det. Vi springer tillbaka. Det var att jag kände att så här... Min magkänsla sa att här är inte grodan. Så det var ju tur i alla fall. Men samtidigt. Var det coolt? Det var som jag kände att det var någonting där som var den som... En ingång där och... Så absolut. Vi kan kika. Vi testar. Om jag då hittar tillbaka. Det var här tror jag. Sända där. Det skulle vara coolt ifall det var värsta grejen här nu då. En otippat ställe i och för sig, men I like it. Då sänder vi här, tänkte jag. Det känns väldigt suspicious. Hallå?
Ja, precis. Vi är tillbaka här. Jag bara, nah. Nah. Jag vill kolla om det finns någon till grej. Det fanns några grejer till. Några andra vägar att se. Det är mest nära den där... Oh. Det är mest... man kan hitta coola grejer här. Det är ju skrodar man ute efter de här dungeonsarna. Men... You never know, liksom. Man vet aldrig vad det är man kan hitta för coola saker. Jag sänder på pelaren. Men inte det... Okej, jag prövar. Vi kan pröva. Jag tror sen att jag kanske gjorde de flesta vägarna här innan. Vi får se. Det blir mycket fram och tillbaka här, men det är fine. Det är också bara så pass suspicious det här. Men vi gör det, det blir bra. Bonk! Wow! Jag tror inte det är någonting. Ah! Det är fine. Vi gjorde det vi skulle göra inne, tror jag. Okej, okay, coolt. Ska vi se om det finns några andra fräcka saker här omkring. Oj, oj. Vi equipar den där. Och vi equipar den där equipar. Bra. Så. Ascenda överallt. Oh, hej hej. Oh god. Men har de försvunnit den där strålarna? Nej. Nej, de är det, bara att de inte är så höga. Här nere igen. Jag gillar att man hör smattrar på paraglinet. Det tycker jag är en cool detalj faktiskt. När det regnar så här. Lite fräckt faktiskt. Där nere har vi en. Let's go. Shrine of Light. Nani. Här. Va? Hello? Hej, hej. Ska jag bara ta alla saker här som jag. Good guy, Danne. Lotar lite grann. Gjorde det... Alltså, inte förrän spelet. Jag tänkte på den detaljen. Är smattrandet? Nej, jag tror inte. Alltså, men samtidigt har jag också missat ganska mycket detaljer tydligen. Jag har inte... hängt med, kanske. Var det här grottan, eller? Ja, det var det. Men jag tror inte att det var en grej, för inte så att jag tänkte på det i alla fall, men det var det första jag tänkte på det här när det regnade jag för omkring. Då bara smattrade omkring, så jag bara, oh. Oj, vilken stor grotta. Kan vi ha stora monster inne då, kanske? Det här var coolt. Kanske är grottan. Kan vara så. Åh, oh, det var gubben som kom kring här inne! Hinox! Yes. Här var den, okej. Hånsyn! Precis. Dark Awoken, what's up? Hur är läget? Kul att se dig. What's up? Där har vi grodan. Jag får fråga. Ja, men absolut. Hoppas du är taggad för en trevlig helg. Hoppas du är taggad för en trevlig helg, som jag. Jag får använda mina bra om jag förstör de här. Det var inte meningen. Det blev bara sådär. Så kan det gå. Hej grodad. Vi håller på att leta efter coola saker. Det är ingen main story stuff. Så det ska inte vara några stora... Inga stora spoilers idag. Dagen är ära. Kanske några saker. Kanske items hittar. Men mycket såna här saker. Nu har jag... Undrar hur mycket han vill ha. Jag kommer inte ihåg. Alltså Coltin. I mitt huvud så hör jag 8. Jag har också hört 5 en gång. Så vi får se. Men du undrar om han kan definitivt vara i grottan, men... Oh! It broke! Hör du det? Bam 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 bam. Babaram bam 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 bam.
Det är nej nu, jag ska göra det, jag ska göra det. Hör du? Ja! Åh, han har en sån runt halsen! Jag har glömt bort vad en grej. Oj, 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 oj. Där, tack. Slå han så mycket jag kan. Oh god. Oh. Jag var på sjukhus i 2 dagar för det bröt benet. Men gud. Hoppas det har gått bra då. Inte kul att bryta någonting, det kan jag ju säga. Jag har bytt armen. Det är mindre roligt, kan man väl säga. Follow the beam to its end and offer the crystal there. Do so and can banish it. Blah, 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 blah. Den tar vi. Bam, bam. Hoppas det har gått bra i alla fall. Ossi. Ua, vad obehagligt. Barapapap. Bam, bam. Bam, bam. Ja, den var... Jag såg en sån där cirkel och så tänkte jag, undrar vad det där för någonting? Så jag bara, ah, just det. Det. Vi har sett dem förut. I know it. Ja. Kan jag... Men jag kan vara lite snabbare kanske. Yeah! Vilken speed. Vilken speed boost. Holy schmoly. Jesus Amalia. Asasum Shrine. Du hoppade på studsmatta och så gick nätet under sönder. Ramlade. Men gud, åh. Oh. Det lät ju helt sjukt. Oh. Ja, men hoppas du mår bra nu. För det lät inte kul, hur du. Åh, Prime Gaming, Eklind. Tack så jättemycket. Let's go. Du ska använda dina Prime Gaming. 3 månader. Let's go. Hur läget, Eklind? Är du taggad? Jag såg att du inte använde den där. Jag såg att du skrev förut, men det blir alltid när någon kom in med Prime Game, alltså kom in med en sub. Jag bara, ha! Coolt. Tack så mycket allihopa. Raru's Blessing. Oh, yay. Yep. Ja, det är bra grejer. I like it. Tack så mycket. Hur många sådana här är jag nu? Det är din också. Det är ba-ba-da-ba. Oh, tack så mycket igen. Jag har glömt bort det igen. Det är fine. Jag är upptagen med annat. Jag hittar coola saker. Jag kan inte sluta leta efter coola saker. Hur skulle det se ut? That's what we do. Det är sånt vi håller på med. That's the good stuff that we like. Okej, så... Jag tänker vi sitter, för den här grottan syns fortfarande där. Det jag hoppas på är att göra fler grottor här omkring. Men det var väldigt lite åt det här hållet. Kanske på andra sidan berget förstås. Mm. Jag måste bli bättre på den där sen. Jag ska springa rakt in i grottan och bara åka rakt upp. Men sån är jag. Jag tänker fortfarande i Breath of the Wild-lösningar. Jag tror att det är många gånger jag har fått höra att det är mycket rätt att göra så här, den här gubben. Jag bara, ja, det förstår jag. För det är absolut en... Oh god! Ursäkta. All right. Kom hit. All right. Men då så. Upp. Där sätter vi. Vi tar den här istället. Vill man ha någonting på den? Halibird. I like it. Spiky spear. Det är massa saker. Det är saker på vissa grejer i alla fall. Så. Jag kan ta den. Ta plockaren bara. Hide or die. Let's go. Ice used to hydrate. Very cool. Very nice. Det gör att man kan slåss. Man kan ha en arm som slåss med. Jo, precis. Man kan ha en arm som håller i en arm också och så slåss med den. Tokigheter. Väldigt mycket sånt. Det är battle-musik.
Vad? Där uppe har vi en grotta. Där vill jag ha, tack. Det känns lite drygt att ta mig dit upp nu, men samtidigt. Det här var coolt. Vi får kolla om det finns någonting hit. Annars kanske vi, är det ingen så här relativt nära, då kanske vi får ta oss en runda ner i underground en stund. Det ska vara coolt. Jag gillar det. Känner jag. Stopp! Wow, okej. Okay. Det var ingen crew runt den där däremot. Weird. Ska vi kolla här nu då. Det var väldigt lite som från den där. Typ den där borta. Eller är det så att det bara de markeras ut där jag har inte tagit? Jag har för mig att jag tänkte att det inte var så, men... Där. Nu. Let's go. Awesome. Let's go. Oj, vad är det för skog? Fräcka träd var här. Du, nu är det så här. Nu slåss du inte mot min kompis här. Så är det. Så. I got you, fam. Wow. Det var lite problem. Tack för hjälpen, hörru du. Här får du Energizing Fried Wild Greens. Och jag heter Kaffi. Just det. Ja, det finns en grotta här någonstans. Det är underbart den kan vara. Yeah. Någonstans. I did find it. Oh. Ge mig lite pengar. Yeah. Det var inte så mycket jag hade hoppats på, men all right. Ska inte klaga. Oh. Vänta, kan vi ta en... en måltid. Jag har bara med effekter, jag har ju bara... Ja, men vi tar en sån där, då kan vi inte ha så mycket på ett tag. För det är fine. Discovery. Tamio River Downstream Cave. Leo. Ah. Åh nej. Du, chilla. Så ja, let's go. Åh, stackaren. Halberd. De som långa av ska nå när man är nere. Right. Åh, Jesus, kom igen. Så. Right. Där. Ja! Oh, en liten kista. Nämen. I like it a lot. Knight's Claymore Spear. 36 attack plus 8. Claymore, ja, det gillar vi. Det är lite fräck. Lite fräckis. Har jag något vapen som är liksom lite köttigt nu då? Nej. Jag vill bara förstå sönder de här grejerna. Men gud. Bästa pizzatoppingen. Jag vet inte riktigt. Det är så sällan pizza. Jag tycker du är den bästa. Det borde finnas en bra treasure här. Jag tycker ju det. Framförallt när hon pratade om att det var ett coolt ställe där uppe. Jag borde kanske lyssna på storyn lite mer där. Men all right, det blir bra. Tvåhandsvapen känns lite segt. Att hinna slå sig fram nummer 35. Ja, lite grann kanske. Men ändå, det är coolt. Det är coolt att man kan göra de här grejerna liksom. Men jag gillar tvåhandat, för man, den här snurren är så himla, den är så himla stark, man har mycket stamina. Yeah! Oh, game. Så, det är nice. Det har inte med story att göra. Nej, men jag tänkte att hon pratade om det där, det var det jag menade, att hon det var en person ovanför grottan som bara, jag letar efter en cool grotta här någonstans. Och jag bara, här är den. Så det borde finnas någonting coolt, men you never know. Oh no. It's broken.
Oh, nej. Luminous Stone. Jag använder inte han för. Hans power är perfekt för pajan där. Och där, kolla! Oh, det är sånt! Oh my god! Equipment! Jag kan inte fota dem där, de ger ingenting. Okej. Gloom hands. Oh nej. Det är man kan smyga upp den där typ här. Hahaha! För jag funderar om man ska ha en sån här bright bloom, eller så här, för att skjuta på den där så kanske man kan få en power-up på någonting. Eller kanske få någonting här. You never know. Phantom armor! Let's go! Yay! Haha, den är så stor! Awesome. Let's go. Yeah. My god, vänta, upp igen. Jag ångrar ingenting. Jag har aldrig riktigt försökt attackera dem där nu när jag har lite mer power. Det skulle vara nice om man kunde komma på mig så döda dem. Tog de vägen? Hello? Det är väldigt coolt att kista en armpiece. Men det är bra grejer. Whoops. jag ville pröva en Daisy. Vi kan inte pröva. Vi prövar. Okej. Jag ville pröva en stor sån kanske. Det var inte alls vad jag hade hoppats på! Ah, my god! Okej. Okay. Splat, let's go. Nah! Oh god, nej, stopp och belägg. Stopp! Afro? No! I grabbed me! He grabbed me! Ah, okej. Okay. Den lugnade ner sig då i alla fall. Det är bra. Afro? Okej. Okay, jag fastnade i en vägg. Basket. Ah! Stopp! Okej, jag måste... Ta en sån. Och sen tar vi en... vi tar en sån, whatever. Oh god! Stopp! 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 Nej, jag hittar inte någonting! Stopp! Vänta, vi gör så här. Gör dem igen. Bonk. Oh god, samla er! Okej, vi prövar. Jag vet inte vad någon... Min tanke är att de ska dö samtidigt, så det här kanske var bra för det. Phantom Ganon? What? Oh god! Nej, jag är rädd! Oh god! Okej, det här var en upplevelse. Holy moly, I did not know this. Ow. Nej, stopp, Blake.
Kan du sluta sprida din lilla gas där? Ah! Han tog sin skada. Ja, jag är mycket defensiv. Glömde bort att jag hade det. Glömde bort det. Okej, okay, det är fine. What? What? Du, nu är det så här. My boy. My boy. Där, my boy. Mm, just det. Demon King's bow. Där fotar vi. Oh. Gloom sword. What? All right. Fotar vi. Vad är det här då? Dark clump. The higher maximum number of hearts, the more its attack power increases. Oh. Ja, det är coolt. Gloom will gradually wear down the body of the wielder. No! 40 EM. Bro. Ja, vad cool faktiskt. Det var lite fräckt. I regret nothing. Men det här var häftigt också. Ah, oh, fräckt. Fräckt. Fräckt, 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 fräckt. Det var lite coolt. Jag använde lite grann av mina bästa vapen där. Men jag har ingenting. Yeah. Och jag kanske inte ska hålla i det vapnet nu då, om det tar ner min power. All right. Wow. Vilken grotta. Jag hade ingen aning att han skulle komma fram så där. Det var ju ascoolt. Värsta grejen. Puff. Liten Ganon. Liten Ganon power. Men kommer det alltid fram när man spöar sådana armar eller är det bara på alltså vissa ställen typ? Doesn't matter. Very cool. Very cool, very cool. Vi gör så här. Ja! All right. Här är det där, let's go. Det gick ju. Som sagt, det är mina bästa grejer. Det är inte så att jag inte läger upp. Åh, vad lätt det var. Fullt i defense boost. Jag bara, åh, vad ju lätt. Det var ingenting. Kommer alltid fram. Okej. Okay. Coolt i alla fall. Bonk. Yeah. Hard travel. Det var ju nice bara att bara veta om att, att de går att döda. Med mycket bomber. Det var inte så mycket bomber egentligen. Det var mer bara att försöka klumpa ihop dem så köttar dem. Jag tog det 5-6 stycken så här. Så att det var ändå väldigt värt. Good to know. Good to know. För jag har sett dem där typ på ett flertal andra ställen också. Ice fruit. Boink. Yeah. Jag vill inte slösa pilar här inte. Totally worth it. Kan... där, tack. Okej. Okay. Awesome. Men du, då får vi kanske ta oss ut härifrån då. Hållning, kollning. Ja, det är bra. Hållning, kollning. Helt rätt. De flesta såna här är död. Droppar bara en dark glump. Ah. All right. Det var ändå coolt. Hitta grejer. Hitta lite grejer. Oh, unbearably cold. Oh god. Yeah, oh, för fan kallt. Yeah, haha. Ah, nej men det här. Killen är med. Kom upp på berget. Var det en till här uppe då? Ska vi kolla här uppe ändå här. Tack. Moink. Tackar. Perfect. Oh god. Okej. Okay. Jag har ingen aning vart det är. Jag bara klättrade uppåt där. Okej. Okay. Det blir bra. Det blir bra, hörni. Ta oss upp och kollar.
Ja, nu ser vi förstås inte de där längre heller förstås. Strålarna är ju som lunat ner sig. Oh, hej, hej. Jag vill bara förbi er. Ni behöver inte dö. Ni behöver icke dö. Döda inte mig så döda inte jag er. Okej? Okay? Där var den. Let's go. Den drar bara en dark glump alltså. Oh, gud, det här är bara, ska jag hit upp för? Det kommer aldrig vara någonting här uppe. Vill jag ens, jag har inte tagit någonting hit än. Nej, men vet du vad, vi skippar. Vi far till Hateno Village och pratar med Techlab. Fixar Travelers Medallion, tror jag. Och sen kollar vi med Coltin om han blir nöjd. Och så sen får vi till Underground. Det blir spännande. Det känns som en bra plan. Väldigt bra plan. Very, very nice. Hello. Hej. Åh, vill du en gammal man som jag? Jag har en hyllian mushroom. Varsågod. From SSM. Okej. Okay. Min familj. Okej. Okay. Hejdå. Jag trodde vi gick ut henne. Jag var nog det. Jag är inte där än så. Hej. Åh, din purapad är nästan full kapacitet. Kolla här. Åh, Travis medaljen. Vem skulle inte kunna åka vart de vill när som helst? Jag behöver min prototyp som är i Akala Agent Tech Lab. Just det. Huh? Va? Nej men. Va? Har du den på dig? Va? Ge mig den. All right. En sekund, då ska vi kolla. Yeah! Place it by opening it in your inventory and register your current location as a travel gate. Åh, oh, bra! Det här är ett key item, så du kommer aldrig förlora den. Du kan ha ett ställe. I could add two more gates. Oh! So I can create a link between the pad and the second location. But for that I need about 10 map data locations. Okay. Actually prepare operations instruction for hang on a minute. Okay, cool. Oh, kolla bra. Men vadå? Once 10 regions has been mapped, a second Travis Medallion can activate it. Travis Medallion activate the key app. Okay, så när jag öppnar upp 10 områden här så kommer det kommer den bara, nu kan vi ha fler. Det var ju coolt, måste jag säga. Okej, okay, nice. Good times! Jag borde göra sidequestet i Athena Village också. Det känns som ett coolt ställe. Men jag är upptagen på att hitta coola grejer överallt! I want all the stuff! Han visar mitt hus då. Har ni sett mitt hus? Det är jättefint. Den här lilla gård. Jag skulle att man kunde odla grejer här. Vilken miss. Det är samma sak här. Man skulle kunna lägga ner fiskar i det här vattnet. Jag försökte göra det, men de dog bara. Det är fine. Och så har vi mitt lilla hem. Kolla vad mysigt. Här har min säng med alldeles öppet fönster så man hoppar ut i hästen direkt om man vill. Jag lagar lite mat. Ja, det här var trevligt. Ja, det här är bra. Och så på övervåningen så har jag alla mina weapons. Då har jag här med min prized possession. Big Goron sword. Och så har vi boomerang från Wind Waker. Från Ocarina of Time. Här har vi bara coola grejer jag hittat under resans gång. Och så har vi Duskbow, jag hittade också, det var ascool. Kan du testa effect transfer glitchen? Jag vet inte vad det är, så jag tror inte det. Men jag ska sätta in den här också, att den är lite tråkig. Ja, men med den, det är fine. Jag kommer använda den, det är fine. Oops. Glitchar brukar jag inte göra så ofta faktiskt, kanske borde göra det egentligen. Så kul var det. Perfekt.
Mitt fina lilla hem. Jag ska definitivt bygga om det lite mer. Jag vill ha ett shrine och så vill jag ha ett fotorum. Och sen vill jag ha fler weapons stuff. Jag tror man bara kan bygga ett till hus. Men jag tror man bara kan ha 15 i storleken. Så det är inte, man kan inte göra det oändligt stort liksom. Men det är ändå kul. Ändå kul. Vad det här det var? Nej, inte där det var en sån. Men all right. Nu ska vi se. Kan man se Colton härifrån? Han är ju, den brukar vara där borta. Han är bara på kvällen, eller? Man kan flytta typ 5... Flytta 5 från en linerbåge till en annan pilbåge. Ha. Det är ändå lite fräckt. Jag ska passa på lite hjärtan. Jag behöver det. I need some hearts. I need all the hearts. Yeah. Ändå intressant, man redan hittar massa glitchar. Jag tycker det är fantastiskt coolt ändå. Folk är så duktiga. Ha? Sånt där fierce deed mask, alltså Jesus. Man ser som så himla gudomlig ut. Till heart container, tack. I'll grant you the power to seek. Tack! Yeah! Blip! Tackar. Tackar. Okej, vad var det han ville nu då? The stage. Rule against to my plans by hanging there. In trouble to get this monster sculpture sculpted. And nothing more to give the many looking eyeballs it deserves. Va? I got a rule against making that kind of decision. So too much responsibility on that kind of thing. I want to give the man looking eyeballs deserves. Jag förstår inte riktigt vad det är jag ska göra. Ja, whatever. För kommer han bara fram på kvällarna eller? Kanske är så. Får jag kanske gå och lägga mig där, det blir bra. Har de några kläder här? Oh. Vad säljer du för någonting? Jag förstör grejer! Just det! Åh, har du tagit fast någonting på weapon? Eller en shield? Då kan jag ta isär det! Hurra! Okej, all right. Jag tar alla dina pilar, tänker jag. Åh, bomber. Whatever. Ja, då går jag och hoppar här då, för då kan man bara ta... Jag tror man kan... Då gör man bara så blir kväll alltså. Ja, just det. Kapson. Jaha. Kapson är namnet. Waterbed. Jag tar en waterbed. Varför inte? Jag vet inte vad det innebär. Vi prövar. Waterbed. Let's go. Jag får inte se någonting. Vad får man för boosta det då? Det är kul. Ah, vad till guldhjärta. Ja, oh, vad härligt. God morgon kan man väl säga. All right. Ja, nu är han där. Epic. Bam, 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 bam. Fattar inte vad man ska göra. Kanske jag får läsa på någon storybit någonstans. Men det är fine. Vi tar det när vi kommer till det. Jag vill bara snacka med Colting nu så jag vet om jag... Om jag får nästa reward eller inte. Gosh dang it. Hopp. Perfect. För det är hos han jag fick den där rupee armor här uppe. Men man lämnar in massa gems till honom. Och så det är för jag är så sugen på det. Jag vet inte vad man kan få mer från honom. Man kan definitivt få åtminstone en till mask, tror jag. Åh. Men ja, vi får se. Där. There it is. Let's go, Colton. Let's go. Let's go, Colton. Let's go.
see. För man måste, jag tror man måste gå igenom alla hans items. Så man måste bara hjälpa utveckla sin... Oh, kolla, där är en lissa. Åh, hej! Vad är det jag känner? Har du massa gems? Let's trade. 3 bara, all right. Ja, men absolut. Då vill jag gärna ha den där masken. Åh, oh, tack! Åh, oh, nu äter vi det. Nom, nom, nom. Åh, oh, jag känner någonting i mig. Ja, oh, Jesus. Ja, du får den här. Jag lovar ju trots allt. Ja, det är bra. Tack. Vad är nästa grej? Till item. Åh. Oh. Ah, ja. Ah, ja. Det där man lämnar över dem. Precis. Hos Coltin. Ja, ah, okej. Okay. Det är bra. Men vad är nästa grej? Åh, oh, nej! Det är byxorna! Jag vill ha 4 gems då! Ja, ah, jag har inte 4 tyvärr. Gosh, dang it. Det är fine. Fine, det är fine. All right, det blir bra. Jag ska göra så här. Jag ska ta en väldigt snabb paus. Och så ska vi fortsätta köra direkt in på här. Avsluta YouTube-inspelningen, men vi ska köra vidare på bara några sekunder. Jag måste bara gå och fylla på med lite vatten och så sträcka på mig lite grann. Så. Men ni tittar på YouTube efteråt, får gärna gå in på twitch.tv/legendofdanne ifall ni vill hänga live när jag lirar lite sådana här spel och sånt där kul. Men det blir epic. Varför ligger inte den där uppe för? Ja, det spelar ingen roll. Den stång, just annorlunda.